Idag så stod det klart att det är Sverigedemokraterna som står bakom det flygblad som nu har spritts på den grekiska ön Lesbos. Flygblad har även delats ut på andra platser i Europa. Sverige är ett land som faller isär och då kommer ändå så småningom att skickas hem. Ja, budskapet på Sverigedemokraternas flygblad som nådde flyktingar på den grekiska ön Lesbos i förra veckan är tydligt. Kom inte till Sverige. Just nu pågår kampanjen i 6 olika länder på platser där flyktingar kommer till Europa. Så vi aviserade ju för lite drygt 3 veckor sedan att vi tänkte påbörja en större kampanj där vi också vänder oss direkt till utlandet och till transitländer och meddela för de som försöker ta sig till Sverige i syfte att söka asyl exakt vad Sverige har att erbjuda. Att det inte är särskilt mycket välfärd vi har just nu. Flera av de påstående som görs i flygbladet, bland annat att halalslakt, burka och niqab kommer att förbjudas i Sverige, har fått kritik. Jag förstår så ljuger de om Sverige. Får ut en bild av Sverige som inte är sann. Prata skit om Sverige. Och alldeles strax så blir det debatt här i Aktuellt mellan Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson och LOs ordförande Karl-Petter Thorvaldsson om LOs nya kampanj mot just Sverigedemokraterna. Men först Jimmy Åkesson, när det gäller de här flygbladen som ni har delat ut så säger då migrationsminister Morgan Johansson att ni ljuger. Vad säger du om den kritiken? Ja, han ger ju inget exempel på varför vi skulle ljuga. Jag hävdar att vi ljuger inte, utan vi beskriver hur det ser ut i Sverige idag. Det är fakta. Vi beskriver också hur vi tror att Sverige kommer att se ut när den här krisen eventuellt eller förhoppningsvis ebbar ut så småningom. Men om vi då tittar på några av de här sakerna som ni då säger i det här flygbladet, så står bland annat att halalslakt och att bära niqab och burka på offentliga platser kommer att förbjudas i Sverige. Varför skriver ni det? Ja, det kan man ju fråga sig eftersom halalslakt är ju redan förbjudet i Sverige. Ja, inte när man bedövar djuren innan, ja, då är det inte förbjudet. Religiöst betingad ritualslakt utan bedövning är förbjudet, och det är det som man normalt sett gör i den här delen av världen. Men just då, halalslakt med bedövning är tillåtet, och när det gäller då niqab till exempel, då säger ni att det och burka ska förbjudas på offentliga platser. Varför skriver ni det? Det ser ut så i många delar av Europa idag. Fler och fler länder tar det steget. Jag tror att vi kommer att komma dit även i Sverige så småningom. Vi ser att det i praktiken fungerar så på vissa arbetsplatser, i vissa offentliga verksamheter och liknande. Och jag tror att den utveckling vi ser kommer leda till att det blir ännu mer och sånt. Men det är ju inte samma sak som att ni säger att det kommer att förbjudas i Sverige på offentliga platser. Varför skriver ni det om det inte är så? Ja, det är ju redan så i stor del att i praktiken så är det vissa verksamheter man inte kan använda. Ja, men inte på offentlig plats, det kan ju vara dessutom inom vården, eller det skulle kunna vara inom skolan då, om man ens klädsel skulle kunna hindra en i jobbet på något sätt. Ja. Men det är ju inte offentliga platser, men ni skriver ju här att på offentlig plats så kommer det att förbjudas. Varför skriver ni det? Ja, dels så är det en beskrivning av, som jag sa, att i praktiken så är det så. Jag är också övertygad om att det, vad är det som är i praktiken? Att det också i framtiden kommer att leda dit, men också om vi får bestämma så kommer det att bli så. Så här kommer det att bli om Sverigedemokraterna bestämmer, då förbjuds det? Ja. Men att det kommer att förbjudas, det har ni inget belägg för? Ja, om vi får bestämma så kommer det att förbjudas. Jag är också övertygad om att även Sverige, precis som många andra länder i Europa, kommer att gå i den riktningen så småningom. Men ursäkta att jag inte hänger med här då riktigt. Alltså, ni vill förbjuda det har jag förstått. Men ni skriver att det kommer att förbjudas. Vad har ni för belägg för det? Som jag sa så är det ju till stora delar idag i flera verksamheter, i vissa yrken så kan du inte ha heltäckande kläder. Men det är inte på offentlig plats då? Om jag får avsluta. Ja. Så i vissa verksamheter och i vissa yrken så kan du inte ha det här idag. Och det är ju försvårande naturligtvis om det är så att du utifrån din kulturella identitet vill bära det här eller är tvingad att bära det här. Så ser det ut på det sättet idag, och det är ju såklart försvårande för människor som vill komma till Sverige och leva här om de tror att de får leva precis som de gör i sitt eget hemland. Poängen här är ju någonstans att människor som kommer till vårt land måste vara beredda att anpassa sig, och då är det viktigt att man förklarar vad det är vi förväntar oss att man anpassar sig till, att i Sverige, här skyler vi inte oss på det sätt som man gör i andra delar av världen till exempel. Fast man har ju då rätt att göra det på offentlig plats, och ursäkta att jag hänger fast för det här, men är det inte viktigt att information då som kommer från ett stort riksdagsparti också faktiskt stämmer med hur det är i verkligheten? Ja, jag hävdar att det är fakta det som finns i det här flygbladet. Men vad är det? Och det är en lång rad delar här som jag menar att det är väldigt viktigt att vi signalerar för människor som är på väg till Sverige idag. Att Sverige är inte det man förväntar sig. Det är inte det fantastiska lyckorike som jag tror att många tror. Utan här så erbjuder vi just nu en kall vinter sannolikt. Vi erbjuder tältläger. Vi erbjuder inga jobb och så vidare. Och det är det. Men innan vi lämnar det. Det finns ju en rad punkter i det här faktabladet då, som du kallar det. Men just du säger att det handlar om fakta. Och när det gäller just den här då, kommer att förbjudas i Sverige. Var i ligger faktan där?
Ja, vi kan ju hänga upp oss vid huruvida det är fakta att det kommer att förbjudas eller inte. Om jag får bestämma så kommer det att förbjudas. Ja, så är det. Och det är också i praktiken idag en försvårande omständighet för dig om du till exempel vill jobba i vissa offentliga verksamheter och liknande. Stanna kvar, Jimmy Åkesson, för nu så ska det då handla om LOs kampanj mot just Sverigedemokraterna. Enligt Sifos mätning i oktober så är idag nästan var fjärde LO-medlem sverigedemokrat. Och LO-ledningen har just sjösatt en ny kampanj. Men frågan är vad LO-medlemmarna tycker om ledningens satsning. Det är väl så det ser ut. Det kommer hit flyktingar och vanliga politiker säger att man ska ta hand om dem, men de klarar inte av det utan... Och det är ju bara ett parti som diskuterar flyktingar. Så är det. Man vill ju hjälpa. Sverige är ett jävla bra land att vara på. Det vet jag själv. Jag trivs här. Jag är glad att jag liksom har fått leva här. Och det är många som tycker likadant, tror jag. Men jag förstår samtidigt att det blir för mycket folk som kommer. Vi kan inte hjälpa liksom folk svenska som har det dåligt här. Här är fyra manliga byggnadsarbetare på ett bygge utanför Stockholm. De är medlemmar i LO och enligt statistiken så borde en av dem vara sverigedemokrat. Men ingen av dem här är det. En kom till Sverige som flykting i 2-årsåldern och även om ingen av dem här gillar Sverigedemokraterna så förstår de ändå varför Sverigedemokraterna växer. Och vi kan se utvecklingen här. Det är Sifos siffror för oktober ända sedan 2010. En ganska stadig uppgång där den klart starkaste uppgången varit under det senaste året. De är ju väldigt framgångsrika bland LO-medlemmar. De har totalt sett ungefär 23%, nästan 26% bland männen, 17% bland kvinnorna. Så det går också, jämfört med hur det ser ut utanför LO, så går det väldigt också bra bland LOs kvinnor. Det starka stödet bland kvinnor kan vara ett tecken på att Sverigedemokraterna har blivit mer rumsrent genom LO-kollektivet enligt Toivo Syrén. LO-ledningen har aktivt motarbetat Sverigedemokraterna. Nu har man sjösatt en ny kampanj, framförallt med filmer på webben som ska visa hur arbetarfientligt Sverigedemokraterna är. LOs tyngsta angrepp är att Sverigedemokraterna vill spara 90 miljarder från välfärden på 4 år. Ohederligt angrepp menar Sverigedemokraterna som säger att LO bortser från besparingarna av en minskad invandring. Kampanjen väcker blandade känslor hos LOs egna medlemmar. Och de vi träffar är hälften emot och hälften för kampanjen. Du gillar den här kampanjen? Ja. Varför det? Ja, jag vet, det är svårt samtidigt som det. Vi har yttrandefrihet och folk får tycka vad de vill. Men nej, jag vet inte. Jag tycker det är bra att det på sätt och vis att LO säger ifrån eller motarbetar. Du tycker inte att LO borde köra en kampanj mot Sverigedemokraterna? Nej, jag tycker det behöver diskuteras ordentligt. Och det, som det ser ut idag i flyktingpolitiken så behöver det verkligen diskuteras vad man ska göra. Så då går det inte att hålla på och vända folk ryggen till. Och nu så även Karl-Petter Thorvaldsson här, ordförande för LO. Välkommen. Tack så mycket. Och Jimmy Åkesson, du är kvar. Välkommen till den här debatten, får tack. Jag säga. Tack. Ja, Karl-Petter Thorvaldsson, var fjärde medlem hos er sympatiserar med Sverigedemokraterna. Ändå så ger ni er på partiet nu i en stor kampanj. Varför det? Det är väldigt enkelt egentligen av två skäl. Det första var att vi tidigt i höstas nåddes av att Sverigedemokraterna nu sitter tillsammans med riskkapitalister och är upp om fortsatt vinst i välfärden. Fast att Jimmy Åkesson kallar dem för girigbrukare i tv så samtidigt sitter de och gör upp om att vinst ska fortsätta i välfärden. Men den andra delen av det är ju naturligtvis att de får aldrig avslöja sin andra politik. Flyktingpolitik vet ju alla vad Sverigedemokraterna tycker. Men vi har gått igenom deras motion och när det gäller till exempel välfärden att de ska spara 90 miljarder kronor i välfärden de kommande 4 åren. Det betyder 290 000 färre välfärdsarbetare. 4 500 i Blekinge eller 500 personer i Sölvesborg. Vi släpper in Jimmy Åkesson. Varför ska vi spara i välfärden just nu? Vi ska inte. Vi satsar mer i välfärden än vad ditt parti gör. Men det verkliga skälet till att LO gör det här det är ju därför att Karl-Petter Thorvaldsson är ju inte bara fackpamp utan han är ju framförallt en av de mäktigaste socialdemokraterna vi har i det här landet. Som men, sitter med i socialdemokraterna. Vänta lite så får Jimmy Åkesson. Karl-Petter Thorvaldsson och LO är ju socialdemokratin.
Socialdemokratin är LOs parlamentariska gren. Karl-Petter Thorwaldsson företräder i någon mening regeringspartiet och regeringen. Han är kompis med vår statsminister. Det är klart att den här typen av negativ kampanj som man nu ägnar sig åt, det gör politiska partier inte i Sverige särskilt ofta. Det är ganska ovanligt. Men då har man istället sett till att man gör det genom LO också och Karl-Petter Thorwaldsson på ett väldigt ohederligt sätt, måste jag säga. Det är naturligtvis något som LO har gjort alltid. Vi har ju bedrivit kampanjer mot partier i alla tider. Det var vi som tog fighten mot nazisterna på 30-talet, Jimmy. Ja, det gjorde ni rätt. Det var vi som tog fighten med kommunisterna på 50- och 60-talet när de försökte komma in på fackklubbar. Lika självklart idag att ta fighten för medmänsklighet. Men varför just då Sverigedemokraterna om man jämför med till exempel Moderaterna eller något annat parti? Väldigt enkelt. Det finns inget parti i Sveriges riksdag som idag för en så anti-arbetar politik som Sverigedemokraterna gör. De vill göra försämring i anställningstryggheten. De vill fortsätta att utförsäkra cancersjuka i sjukförsäkringen. De vill som sagt spara 90 miljarder i välfärd. Det är jättelika inskränkningar på det vi kallar välfärd idag. Varför, Jimmy Åkesson, trots att Sveriges kommun och landsting säger att de behöver mer pengar så ska ni spara 90 miljarder just på välfärden. Nu kan vi spara på mycket annat. Varför just välfärden? Vi sparar inte i välfärden, Karl-Petter Thorwaldsson. Vi sparar på invandringspolitiken och satsar de pengarna istället i välfärden. Jag kan också säga så här. Vi är det parti som satsar allra mest pengar för en god arbetsmiljö. Vi är det enda parti, vad jag vet, som faktiskt satsar pengar, statliga pengar, på att garantera rätt till heltid för till exempel dina medlemmar som jobbar i den kommunala sektorn. Vi gör massor som gynnar arbetare, som gynnar löntagare i det här landet. Men det där är ohederlig transpropaganda, så jag tycker att du ska inte ägna dig åt det. Du ska företräda dina medlemmars intressen. Det tycker nu, jag ska vara ditt jobb. Nu pekar du på den här och säger att det här var ohederlig kampanj. Det här är din egen riksdagsmotion i höst. Jag pekar på ditt det här är det som du har lämnat in till Sveriges riksdag. Nu sa du just till hela svenska folket att det inte står här i att ni ska spara 90 miljarder i välfärden. Kolla på sidan 159 i er egen motion så kan du väl läsa vad som står men, så här, Jimmy också. Men man kan inte läsa en statsbudget och titta på en sida. Du får ju titta, du ser väl själv här att det är en jättetjock bibba. Du får ju läsa hela den här bibban så kommer du se vilka satsningar vi gör i äldreomsorgen, vilka satsningar vi gör i skolan, vilka satsningar vi gör på att förbättra A-kassan, vilka satsningar vi gör för att förbättra arbetsmiljö, vilka satsningar vi gör totalt sett i välfärden. Faktum är att vi driver en politik som gynnar 6 av 10 i det här landet kommer att få det bättre med vår politik. Din regering, Karl-Petter Thorwaldsson, din regering gör det sämre för 8 av 10 hushåll. Jimmy Åkesson, varje gång du röstar i riksdagen om A-kassa, då röstar du för sänkt A-kassa. Nej, det gör jag inte. Det gör du visst. Det gör jag inte. Och nu har du sagt att du höst ska du... om att höja A-kassa. Ja, men ska du rösta med Moderaternas budget i höst så blir det ju sänkt A-kassa. Det enda partiet som jag vet som går fram med sänkt A-kassa i höst. Varje gång du röstar om arbetsrätten så kommer du med försämringar. Du ska utöka undantagen i LAS till 5 stycken. Det skulle innebära en jätteförvandling. Vi tar de 2 konkreta där och så får du svara på dem, Jimmy. Att vi väljer att stödja Moderaternas budget, det är väldigt enkelt. Därför att de sparar på invandrings- och integrationspolitiken. Nästan 8 miljarder jämfört med regeringen. Är det viktigare än all annan politik? Det var det vi lovade. Vi är konsekventa. Vi lovade det förra hösten. Att de som inte ökar kostnaderna för invandringen, de kan vi tänka oss att stödja. Vi kommer att fälla varje regering som... Så oavsett vilka konsekvenser det skulle få för LO-medlemmar då, som Karl-Petter Thorwaldsson företräder, så är det viktigare. Vill man att det ska bli bra för löntagare i det här landet på riktigt, då ska man rösta på vår budget. Men det gör ju inte Karl-Petters parti, utan de röstar ju på sin egen. Du har nyss visat, och du har inte ens sagt emot, att ni ska spara 90 miljarder i välfärden. Jag har sagt emot det flera gånger. Det är 500 välfärdsarbetare i Sölvesborg kommun som måste gå hem. Det är 4500 i Blekinge. Det är 290 i Sverige. Karl-Petter Thorwaldsson. Varför blir det bättre att sänka vi har diskuterat siffrorna där. Men om en fjärdedel av era medlemmar sympatiserar med Sverigedemokraterna, hur ser du på risken att du underskattar deras förmåga att bestämma själva? Men LO har aldrig varit en opolitisk organisation. Vi har alltid stridit för våra idéer. Vi tror på alla människors lika värde. Är du övertygad om att medlemmarna vill ha det här? Vi tror på alla människors lika värde. 30% av våra medlemmar är födda i ett annat land. Har utländsk bakgrund. 20% är födda i ett annat land. De är ju välfärdsarbetare. 50% av de som jobbar i äldreomsorgen i Stockholm kommer från ett annat land. Vi är ju beroende av invandrarnas arbetsuppgift. De försöker ju splittra nu mellan svenska och invandrare på arbetsmarknaden på ett sätt som skulle vara väldigt olyckligt för Sverige. Vi ska bli ett fattigare land. Jag är orolig för invandring, orolig för flyktingströmmen. Men du är patologiskt orolig för invandrare. Det är ju jätteallvarligt, Jimmy, att du inte kan se deras värde. Men du verkar vara patologiskt orolig för Sverigedemokrater. Det är därför som ni motarbetar oss. Det är därför som ni utesluter företrädare för Sverigedemokraterna ur era förbund. Och det tycker jag är skamligt. Nu kanske inte du är rätta man att prata om uteslutning. Jag,
ett eget ungdomsförbund. Jag tycker, Karl-Petter Thorwaldsson, att du och ditt LO ska fokusera på att företräda svenska löntagares intressen. Det tycker jag ska vara. Karl-Petter Thorwaldsson, avslutningsvis, hur länge kommer den här kampanjen att pågå? Ja, vi är bara i början av den, för vi har ju märkt att när vi har lagt ut de här filmerna, ett enormt intresse, och väldigt många av våra medlemmar vet inte att de ska spara 90 miljarder. Hur länge kommer den att pågå? Den kommer pågå länge. Vi kommer att se till så att våra medlemmar vet vilken politik Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna står för på alla områden. Då kan man läsa vår politik i vår budget. Och på den har jag nyss lämnat ut. Tack så mycket, Karl-Petter Thorwaldsson, och tack så mycket, Jimmy Åkesson, för att ni kom hit ikväll.